God morgon, min sockertopp. Här kommer jag med prins Carl von Plumon. Trevligt att träffas. Nöjer sig helt min sida. Så det är det jag skiftar mig med. Ja, oh, precis. Ska vi sätta oss ner? Ja. Och nu, hur ska bröllopet vara? Ja, det kommer bli perfekt. Ja. Jag har redan bokat florist. Nej, du menar inte. Så du har jag Peter från oss för det. En av de bästa. Han har jag hört talas om. Mycket, ja. Mycket fina ord. Vad säger kungen om vita liljor? Oh. Ja, eller hur? Ja. Mycket vackra blommor. Ja. Oh. Oj, vilken dag. Vilken dag. Stor dag. Stor, viktig dag. Du Aurora Rosenknopp till din maka och älska i nöd och lust. Ja, precis. Aurora, tager du Carl von Plumon och älska i nöd och lust. Jag kan prata om det. Jag kan säga det.